Att det kanske hade varit bra att stanna till några onsdagar under våren. Och det är ju en väldigt bra bok. Och som alltid när man studerar Bibeln, studerar en bok, så får man ställa sig lite frågor. Och vad är det Filipperbrevet vill säga till oss? Jag avvaktar lite här. När man läser i Bibeln, när man studerar, så är det bra att ha några frågor med sig. Och den första frågan som jag tycker att man ska ha med sig när man studerar Bibeln, när man funderar, det är: hur förstod de som fick det första gången? Alltså, hur förstod församlingen i Filippi brevet som de fick? Alltså, hur talade det till dem? Hur var det i deras situation? Och så får man försöka tränga sig in i, hur hade de det? Det var samma sak när man hör Jesus tala till någon. Så får man ju först fundera, vad betyder det för den här personen? Vilken situation befann han eller hon sig i? Och sen när man förstår så mycket man bara kan av hur den personen hade det, eller hur den församlingen hade det, först då kan man ju ta det till sig själv och fundera, vad betyder det för mig idag? Alltså, om det betyder detta för de som fick det, om de reagerade på det här viset, vad betyder det för mig idag? Hur kan jag ta till mig detta? Men jag tror att om vi skulle gå runt här och fråga varje person som sitter här, vilken är din favoritbok i Bibeln? Eller vilken favoritvers har du? Så tror jag att ganska många hade nämnt Filipperbrevet eller någon vers ur Filipperbrevet. Och om man säger så här, att i Romarbrevet, om man läser Romarbrevet, så möter man ju en väldigt akademisk Paulus. I Romarbrevet så är det en akademisk Paulus. I Galaterbrevet till exempel, där möter vi en väldigt bombastisk Paulus. Och i Korinterbrevet möter vi en väldigt skarp Paulus. Men i Filipperbrevet möter vi en väldigt vänskaplig sida av Paulus. Han går inte till rätta med församlingen, det är inte syftet med brevet. Och många gillar Filipperbrevet just av den här anledningen, att Paulus är väldigt vänlig, det är väldigt positivt, det är ett fantastiskt brev. Och många av oss har säkert favoritversar ifrån det här. Men om man skulle dela upp det här brevet och ge det olika rubriker, så tror jag att man skulle kunna dela upp det på fyra sätt. De första 30 versarna skulle man kunna ge rubriken glädje i lidandet. Nästa 30 verser skulle man kunna ge rubriken glädje i att tjäna. Tredje kapitlet skulle man kunna ge rubriken glädje i tron. Och det sista kapitlet skulle man kunna ge rubriken glädje i att ge. För vad Paulus än tar upp i Filipperbrevet, så är det glädje. Glädje i lidande, glädje i att tjäna, glädje i tro, glädje i att ge. Så om man skulle vilja sätta fyra rubriker på det här brevet, så tror jag att man skulle kunna dela upp det på det här viset. Och så ser man att Paulus lyfter glädjen i de här olika skeendena som vi kan vara med om i livet. Glädje i lidande, glädje i att tjäna, glädje i tro. Och glädje i att ge. Och om man tittar på Filipperbrevet, så vet vi att det skrevs ungefär år 61 efter Kristus. Författaren är ju alltså Paulus. Och Paulus sitter fängslad i Rom när han skriver brevet. Och bakgrunden här är att församlingen i Filippi skickade via en man som heter Epafroditos en gåva till Paulus i fängelset. Så de skickar en av sina personer, Epafroditos, till Rom, till Paulus, för att ge honom en gåva när han sitter i fängelset. Och Paulus skriver Filipperbrevet och tackar för gåvan. Och då tänker jag, varför är det här så positivt, det här brevet? Ja, många av de andra breven skriver ju Paulus som en reaktion på någonting som har hänt i en församling. Antingen så försöker han tillrättavisa om de har handlat fel, eller så har de problem med någonting och han försöker ge tips på det. Här skriver han kanske mest för att tacka församlingen för att de har skickat en gåva till honom.
Och då är det ju alltså inget problem i församlingen som han adresserar i första hand, utan han skriver detta brevet som är ett fantastiskt brev. Och jag tänkte att vi kan börja med att läsa de 11 första verserna. Där står så här: från Paulus och Timoteus, Kristi Jesu tjänare, till alla de heliga i Kristus Jesus som bor i Filippi, särskilt för församlingsledarna och medhjälparna, nåd och frid från Gud vår Fader och Herre Jesus Kristus. Jag tackar min Gud var gång jag tänker på er, alltid i alla mina böner för er alla. Och det är med glädje jag ber för er. Ni har varit med i er arbetet för evangeliet ända från första dagen. Och jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk hos er också ska fullborda det till Kristus Jesu dag. Det är som sig bör att jag tänker så om er alla. Jag har er ju i mitt hjärta. Både när jag bär bojor och när jag försvarar och befäster evangeliet, delar ni allesammans nåden med mig. Gud kan vittna om att jag längtar efter er alla med Kristi Jesu ömhet. Och min bön är att er kärlek ständigt ska växa och bli rik på insikt och urskiljning, så att ni kan avgöra vad som är väsentligt och stå rena och skuldfria på Kristi dag, fyllda av den rättfärdighet som är frukten av Jesu Kristi verk, Gud till ära och pris. Visst är det fantastiska ord? Han börjar, man förstår att den här församlingen, de här människorna, ligger Paulus väldigt nära. Jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk hos er också ska fullborda det. Och då blir man ju lite intresserad och så funderar man, hur började det i Filippi? Hur kom det sig att den här församlingen startade? Har vi någon aning om hur det gick till när filipperna för första gången fick höra talas om Jesus? Och det är ju så att det har vi ju faktiskt. Vi vet ganska väl hur det gick till. Vi vet nästan exakt hur det skedde. För det står berättat om det här i Apostlagärningarna 16. Och jag tänkte att jag ska återberätta Apostlagärningarna 16. För hela kapitlet handlar om hur det gick till när evangeliet kom till Filippi. På sin första missionsresa så började Paulus ett antal församlingar. Så kom han hem igen och sen skulle han ge sig iväg på sin andra missionsresa. Och han ville ju då besöka de här församlingarna som han hade varit med och grundat under sin första resa. Och så tänker jag att Paulus gick där i Jerusalem och så en dag så träffar han på Barnabas. Och så frågar han, ska vi inte åka ut igen och se hur det går för församlingen i alla de här städerna där vi predikar om Jesus på vår resa? Och Barnabas tycker säkert det är en väldigt bra idé. Och så börjar Paulus och Barnabas att planera för det som kommer att kallas Paulus andra missionsresa. Och medan de planerar så kommer Barnabas med förslaget att de ska ta med sig Markus som följeslagare. Och Paulus tycker att det är en tämligen dålig idé eftersom Markus hade övergett dem i deras arbete under den första resan. Barnabas, vi kan förstå att han kanske är lite mer själavårdare. Han vill ha med den här Markus, ge honom en andra chans. Men det vill inte Paulus. Så de blir osams över det här. Och Barnabas tar med sig Markus och så seglar de till Cypern och berättar om Jesus där. Paulus står ensam kvar så han tar istället med sig Silas och så ger de sig iväg. Och på sin andra missionsresa så besöker de församlingar som de har grundat tidigare, eller Paulus har grundat. Och så kommer de till nya platser. På sin resa träffar de också Timoteus. Och de tar honom med sig. Och församlingarna som de besöker blir styrkta och de växer av det besöket. Och så står det att den helige ande hindrar dem att förkunna ordet i Asien. Och det som menas med det är att de hade tänkt ge sig av ut med kusten här där de hade varit förut. Men av någon anledning så upplever de att den helige ande hindrar dem från att följa kusten och följa och komma till de här församlingarna, de här platserna de besökt tidigare. Och då tänker de sig ge sig upp norrut, in i Betunia. Och det tillåter inte Jesu ande heller. Vi vet inte hur det här gick till, vad det var som gjorde att de förstod att det här är inte rätt. Så de fortsatte igenom, kommer fram till en stad som heter Troas och ligger där. Och man kan ju undra hur de tänkte. De hade planerat att resa häråt,
andra tanken de hade att ge sig upp i det här området. Och så hamnar de i Troas långt där borta. Men mens de befinner sig i Troas så får Paulus en syn. Och han ser en makedonier. En makedonier var ju en europé som står där och ber dem om hjälp. Så Paulus, Silas och Timoteus seglar över sundet till Europa. Första gången som budskapet om Jesus når Europa. Vi vet att under påsken och pingstdagen och så här så var det ju människor från alla platser i Romarriket där. Och antagligen så var det människor ifrån Europa eller ifrån Rom och andra platser. Men här är första gången man vet att någon gick medvetet in i Europa för att berätta om Jesus. Så här hamnar de i Neapolis. Hette en stad, det var hamnen i Filippi. Den hamnen låg 2 mil ifrån Filippi. Och de kommer dit och så går de här 2 milen in i Europa, in till Filippi. Och här händer någonting nytt. Det är inte bara att de har kommit in i Europa, att det är en ny kontinent. Utan här händer någonting som Paulus aldrig tidigare varit med om. Han får börja utan att först gå till synagogan. Tidigare så har han alltid börjat i städerna de har besökt med att gå till synagogan. Det fanns judar på de andra platserna och de började där. De hade en gemensam grund och så utgick de därifrån. Men här, när han kommer in i Filippi, när de kommer in i Europa, så ser kartan annorlunda ut. De har ingen judisk synagoga eller judisk församling att börja i. Så han kan inte börja där han brukar. Men de får höra talas om att det fanns en böneplats ut med floden. Och vi vet inte vad de bad till, men någonting är det vid floden. Så Paulus och hans kompanjoner sätter sig där vid den här böneplatsen och de börjar tala med några kvinnor som kommit dit för att be. En av de här kvinnorna heter Lydia. Hon är affärskvinna och hon handlar med purpurtyger. Och det var inte det billigaste, det var inte liksom nedre klassen av handels- eller köpman, utan det är rätt så bra. Och hon lyssnar på det Paulus har att säga om Jesus och om livet med Jesus. Så hon bestämmer sig för att bli en kristen. Och den här Lydia, hon döps. Och det gör också de andra i hennes hus. Och så säger hon till Paulus att nu när jag blir kristen så måste ni stanna. Ni måste bo hos mig och min familj. Då bara tänka, inte illa för första dagen i Europa. Inte illa för första dagen i Filippi. De har en kristen Lydia. De har hennes familj. Och så har de någonstans att bo. Så Paulus och hans medresenärer får bo där. Lyckad första dagen. Efter den dagen så fortsätter Paulus att verka i stan. Men vart han än går så följs han av en slavflicka, står det. Och den här slavflickan, hon är besatt av en spådomsande. Och så fort Paulus går någonstans eller säger någonting så ropar den här flickan. De här männen står i den högste gudens tjänst och förkunnar vägen till frälsning för er. Går hon och ropar. Och det låter ju som en ganska bra sak. Men om hon var besatt av en ond ande så kan vi anta att det här är inte välment. Det är inte något positivt för Paulus och Silas och Timoteus att få det här skriket efter sig hela tiden. Och det finns ju 2 möjligheter. Antingen så sa den här flickan det här på ett förlöjligande sätt. På ett sätt som försöker få folk, eller att folk att bli skrämda eller backa undan. Eller så gjorde hon det på ett positivt sätt. På ett sätt som gjorde att Paulus och Silas fick respekt på grund av en demon. Det gudomliga och det demoniska blandas samman. Vi vet inte vilket av det här det var. Om flickan sa det positivt så var det försöka liksom att knyta det Paulus kom med ihop med demonisk kraft, aktivitet. Vi vet inte om det var för att göra narr av dem eller för att knyta det till det onda. Men efter en stund, efter ett tag, så tröttnar Paulus. Och han säger till den här demonen i flickan, far ut, lämna henne. Och hon blir helt befriad. Och de som ägde flickan, de förstod att de kan inte längre tjäna pengar på henne. Och så drog de Paulus och Silas inför rätta. Och Paulus och Silas pryglas och blir kastade i fängelse. Och vi kan berätta sen, Paulus och Silas sjunger lovsång och de ber i fängelse. Mitt i natten, en jordbävning kommer, en konstig jordbävning som gör att dörrarna öppnar sig och bojorna ramlar av dem. Men de får inte huset över sig.
Och fångvaktaren som har ansvar för det här fängelset, han försöker ta sitt liv. Lagen var sån att om en fånge släpptes lös eller lyckades smita, så var lagen sån att den som hade ansvar för fången i det romerska systemet blev avrättad. Så han tänker ju, det är bäst jag gör det själv, så går det smidigare. Men Paulus ropar till honom, gör det inte illa, vi är alla kvar här. Och sen så berättar han om Jesus för fångvaktaren. Och fångvaktaren blir kristen och han döps tillsammans med sin familj, står det. Jag vet inte om det var andra som hade blivit kristna emellan detta. Men annars var det här den andra medlemmen, eller den andra familjen i församlingen i Filippi. Först Lydia och sen fångvaktaren. Så här gick det till när församlingen i Filippi startade. Och vi förstår ju vilken historia. Och det är klart att det här ligger ju nära Paulus. När han skriver det här brevet. Han skriver så intimt. Vi liksom kände i de första 11 verserna hur nära de här människorna står Paulus. Församlingen bildades. Och det ligger något fantastiskt i det här. Vilken historia. Och så börjar Paulus ju skriva det här brevet, Filipperbrevet. Som bara flödar av kärlek. Från Paulus till församlingen. Och det är det mest personliga brevet. Om vi tittar på de här verserna vi just läste. Han säger, jag tackar min Gud var gång jag tänker på er. Alltid i alla mina böner för er alla. Och det är med glädje jag ber för er. I vers 7 säger han, det är som sig bör att jag tänker så om er. Alla, jag har ju er ju i mitt hjärta. Både när jag bebojor och när jag försvarar och befäster evangeliet. Delar ni allesammans nåden med mig. Gud kan vittna om att jag längtar efter er alla med Kristi Jesu ömhet. Vi märker att han älskar församlingen. Och jag tror att det beror på att han kom ihåg hur speciellt det var när församlingen i Filippi startade. Församlingens första steg. Och hur Gud var med på ett mycket speciellt sätt. Det finns starka band mellan Paulus och Filippen. Och nu ska jag berätta en liten berättelse som inte har med Bibeln att göra. Men för ungefär samtidigt som det här hände så fanns det en ung grekisk målare som var elev hos en av de absolut främsta konstnärerna på den här tiden. Efter ett antal år så verkade det som att allt slit, allt arbete den här eleven hade haft gav resultat. Och den här Timantes som han hette, han målade ett fantastiskt konstverk. Nackdelen var att den här tavlan var så fantastisk så att den här Timantes själv, han ägnade timmar och dagar åt att betrakta sitt konstverk. Vad fint det är. Vad bra det är. Och så en morgon när den här Timantes kommer till ateljén, där som hans lärare har, så är tavlan övermålad med svart färg. Och den här Timantes, han rusar till sin lärare och berättar det hemska. Tavlan är förstörd. Och hans lärare svarar, ja, jag gjorde så. Och den Timantes, han blir helt förkrossad. Hur kan du ha förstört min tavla? Och hans lärare svarar, för ditt eget bästa. Den tavlan höll tillbaka din utveckling. Genom att titta på det du har gjort kommer du aldrig att kunna åstadkomma det du skulle kunna ha gjort. Och Timantes gjorde som läraren sa, och han har målat tavlor som anses vara bland antikens mest underbara målningar. Att titta på det du har gjort hindrar dig från att åstadkomma det du skulle kunna göra. En fara i våra personliga liv kan ju vara att vi tittar på det vi har gjort. Det vi har upplevt med Jesus, det vi har gjort för honom. Så att vi missar att titta framåt. Vad som skulle kunna hända. Vad vi skulle kunna vara med om. Och i en församling kan det vara precis på samma sätt. Att man tittar på det som har hänt. Man tittar på det som har varit. Så att man missar att se vad som skulle kunna hända. Paulus som älskar församlingen. Vi har hört de här otroligt fantastiska verserna. Han skriver om det som hände. Men man kan också se hos Paulus att han mycket tydligt ser framåt. Om vi tar de verserna som låg emellan här, så skriver han vers 6. Jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk hos er också ska fullborda det till Kristi Jesu dag.
Paulus ser alltså inte bara det fantastiska som har hänt, utan han ser framåt. Han som har börjat ett gott verk ska fullborda det i kristendom. Och min bön är att er kärlek ständigt ska växa och bli rik på insikt och urskiljning. Så att ni kan avgöra vad som är väsentligt och stå rena och skuldfria på Kristi dag. Fyllda av den rättfärdighet som är frukten av Jesu Kristi verk, Gud till ära och pris. Så i det här stycket så ser ju Paulus både det fantastiska som har hänt. Och så lägger han ju in de här verserna som visar på hur fantastiskt det kan bli. Jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk hos er också ska fullborda det till Kristi dag. Paulus är inte nöjd med att församlingen sätter sig med armarna i kors och tänker på hur det fantastiskt det var när Lydia och de andra mötte Paulus i floden. Det är inte heller så att de sätter sig med armarna i kors och tänker vad fantastiskt det var när Paulus och Silas sjöng lovsång och fängelset rasar i en jordbävning och fångvaktaren och hans familj kommer till tro. De tittar inte bakåt bara, utan tittar också framåt. Det är liksom vad Paulus gör. Han tittar både bakåt och så tar han spjärn mot framtiden och drömmer vidare. Och jag tror att det är någonting som vi kan ta med oss ifrån Filipperbrevets inledning här. Man kan tänka vad fantastiskt Gud gjorde i mitt liv för 10 år sedan. Eller det jag var med om för 5 år sedan. Men det kan stå i vägen för vad Gud vill göra idag. Eller vad Gud vill göra framöver. Om vi tittar för mycket på det. Självklart ska vi ha med det emellan allt annat. Ta spjärn i det och gå framåt. Både som individer och som församling. Och den här versen tycker jag känns som centrum i hela det här stycket i de här första 11 verserna. Jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk hos er också ska fullborda det. Jag måste erkänna att jag tycker, jag har det här som ett av mina favoritverser i Bibeln. Jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk också ska fullborda det. Drömmer om att Jesus ska fullborda det han en gång började i mitt liv. Drömmer att Jesus ska fullborda det han en gång började i Nässjö missionsförsamling. För den startade en gång. Fantastiskt var det säkert. Fantastiska saker har hänt. Men vi tittar fram emot en fullbordan. Drömmer att Jesus ska fullborda det som en gång startade i Sverige. Människor kom hit. Berättar om Jesus. Folk kom till tro. Någonting startade. Och det kan vi titta tillbaka på och vara glada för. Men vi ska också titta på fullbordan framåt. Drömmen och längtan. Och jag tror att du och jag, vi gillar att höra, vi gillar att läsa, vi gillar att höra berättelser om någon som har lyckats. När vi läser böcker så handlar böckerna ofta om någon som har försökt åstadkomma någonting och så har det lyckats. Vi läser om motstånd, vi läser om hur jobbigt det är. Och så till slut så lyckas det. Samma sak när vi ser film eller ett tv, någonting på tv, så handlar det ju ofta om det. Någonting ska göras, man börjar det hela, det blir motstånd, det blir jobbigt. Men till slut så ordnar det sig och man kommer fram till det man drömmer om. Samma sak inom idrott. Vi fascineras över att människor tränar, de liksom är inriktade på någonting. Det kan vara OS, här ska jag ta medalj. Och så när de har lyckats så gläds vi över detta. Grejen är ju att om vi ska vara helt ärliga, hur ofta har vi inte tröttnat eller gett upp när det gäller oss själva? Man kan fundera på hur många saker, hur många projekt har vi här inne i det här rummet tillsammans påbörjat och inte fullföljt? Hur många saker har vi börjat bygga men inte fullföljt? Eller saker vi har bestämt oss för, jag ska börja motionera. Men inte fullföljt. Eller saker som vi har bestämt. Jag ska gå upp varje morgon och läsa Bibeln en timme. Det ska jag göra. Gå bra 3 dagar. Och sen, nej. Eller böcker vi har börjat läsa men inte fullföljt. Eller löften man har gett till andra och inte fullföljt. Jag tror det är ganska vanligt. Men här handlar det inte bara om din och din kraft. Här handlar det inte bara om att vi ska lyckas med att göra någonting. Här handlar det om något mer.
Paulus säger, jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk hos er ska fullborda det. Det handlar inte bara om våran kraft. Det handlar inte bara om att jag är duktig och klarar av någonting. Utan det handlar om att Gud, han som har börjat ett gott verk i dig, i mig, församlingen, han ska fullborda det. Och det handlar inte så mycket om att vi ska anstränga oss mer. Utan det handlar om att vi ska låta honom göra det verk som han har börjat. Och Gud ger inte upp. Ser vi på versen här och läser vi, så förstår vi att Gud ger ju inte upp. Även om vi gör det. Gud ger ju inte upp och tänker, Andreas Karlsson är en tråkig person, jag ska sluta arbeta med honom. Så funkar ju inte han. Och Jesus tänker ju inte, Nässjö missionsförsamling, ja, det var bra ett tag, men nu ger jag upp. Så tänker ju inte Gud. Gud ger inte upp. Han som har börjat ett gott verk hos er ska fullborda det. När vi har bjudit in honom i våra liv, när vi har bjudit in honom i våra församling, så fortsätter han, och han ger inte upp. Så länge församlingen, så länge individen vill ha med Jesus att göra, så ger han ju inte upp. Läs dem gärna igen, någon kan läsa högt. Då läser ni en vers i taget och pratar om den, eller läser ni hela stycket och pratar om hela. Får ni göra som ni vill. Och är det så att ni behöver hjälp med frågor, så har jag skrivit upp 3 frågor. Vad sticker ut, alltså för dig, i de här verserna? För ibland är det ju saker som, wow, tänker jag, men grannen som sitter i Jämtland har inte alls tänkt samma om de här verserna. Men att bara få höra någon annan säga, men det här talar ju till mig. Det här är ju bra. Ja. Och så ger det någonting. Och sen kan man ju fundera, vad innebar det för församlingen i Filippi att få den här versen som liksom stack ut för mig? De som fick det skrivna till sig, med den lilla bakgrundsförståelsen vi har av Filippibrevet, vad tror vi att det gav dem? Och sen kan vi fråga, vad ger det mig? Eller vad ger det oss idag? Så sätt det gärna så att ni kan prata runt bordet.